Hej, jag heter Alexander och jag går i teknikprogrammet. Jag är just nu i mitt andra läsår här på Arlanda gymnasiet. Och jag sitter här med mina klasskamrater. Vad tycker du allmänt om det här programmet? Jag tycker att det är väldigt bra. Liksom, vi har många kurser som är roligare än grundskolan. Man har tagit bort liksom många ämnen som jag inte tyckte om förut och bytt ut dem mot typ programmering och sånt. Vilket kul. Man får lära sig mycket liksom användbart. Man faktiskt jag tycker det är ganska bra stämning i klassen för att vi är alla väldigt nära relationer redan från start. Det är inte så här stora drama som det kan vara i andra klasser. Teknikerna håller sig ofta till deras. De bryr sig inte mycket om drama. De tar det lugnt om man säger på det sättet. Jag valde teknikprogrammet på grund av att jag alltid haft en passion för programmering och att jobba med datorer ända sedan jag var liten. Jag vill också utmana mig själv eftersom att jag vet att teknikprogrammet är en krävande kurs. För tillfället så märker jag redan från början att det är definitivt svårare än första årskursen. Just nu så har jag inte sett på några stora problem alls. Och om jag skulle göra det skulle jag göra exakt samma sak som i första årskurs. Och det är att ta hjälp av lärarna och min mentor. Och sen så har vi ju Mato här. Vad tycker du om våra mentor här i teknikprogrammet? Våran mentor, Elias Karat. En rolig karaktär. Väldigt snäll. Och han bryr sig mycket om oss. Han vill vårt bästa. Och han är ganska uppmuntrande till oss elever som kanske har lite svårt. Och han försöker verkligen att vi ska kunna ta en gymnasieexamen om ett år. Så han är bra. En entusiastisk person. Här står Elias. Det är så det ser ut här. Väldigt trevlig klass. Gå hit om ni gillar teknik. Ja. Vi på teknik har ju möjlighet att gå e-sport som extra utbildning. Vad tycker du om det? Jo, e-sporten är jävligt roligt. Det är intressant, man lär sig mycket. Vi har en jävligt bra coach också, som heter Kackis. Whoa.